Johan Schultz, tränare i HV J18, vinster då mot Frölunda på straffar med 5-4. Hur summerar du matchen? Jag tycker vi gör en riktigt bra två första perioder, riktigt, riktigt bra. Vi spelar som vi har tänkt med bra försvarsspel, bra tajt och ligger i skottlinjen och hela den biten. Men sen tappar vi tyvärr under matchens rafflande sista 10 sekunder för både straff och förlorat tek, så det blir 4-4. Lyckas vinna på poäng på straff. Det var skönt. Men jag tycker att vi gör en bra match med tanke på att vi är lite stukade matcherna som har varit. Då tar vi 5 poäng i helgen och känner att vi ger oss själva en liten chans här i fortsättningen. Fortsätta prestera bra. Ja, det är en spännande tabell här nu. 5 lag inför dagen låg på 9 poäng. Och så ni på 6 poäng. Några av lagen, man kan säga att några av resultaten har ju gått er väg idag. Ja, men det har det. Det är så. Vi pratade om det innan helgen, att vad vi behövde göra för att vi skulle kunna få hänga på lite grann. Och vi är lite stolta in med de andra resultaten. Men samtidigt så gör vi nästan vad vi själva vill göra med att ta 5 av 6 poäng. Då. Det kanske inte var så som en möjlighet när vi åkte iväg. Men samtidigt så satte vi oss riktigt bra sitt. Så det känns snopet att tappa en poäng i slutsekunden. Men nu känns det skönt att vi tog en extra poäng. Ni bytte målvakt där. Första straffläggningen där. Var det taktik för att den andra är en bättre målvakt när det gäller straffar? Eller hur tänkte ni? Jo, Alexander som hoppade in. Sander är duktig också på straffar, men Alexander känner vi. Han är riktigt, riktigt vass på straffar och brukar spöa ut i spelarna ofta i straffar på träning och så. Så det var väl lite taktik det var det. Vi kände Alexander, han är stark på straffar, så det är klart taktiskt utav oss då. Och han ville det själv, så det var väl det viktigaste. Så det kändes bra att han tog den. Så lite stel ut när han hoppade in, men det gick bra. Jajamän. Vilka har ni härnäst? Vi åker till Gävle på fredag redan, för vi spelar mot Brynäs på lördag förmiddag tidigt, och sen har vi Västerås på söndag, så det är 2 bortamatcher, så de är nog så tuffa. Men vi klyschar en match i taget, men det känns som att vi behöver göra det med tanke på att vi kanske räknar med någon poäng tidigare och tappade det, och nu tog vi poäng i helgen istället. Så. Och så igen som det är. Det är Linköping som har rusat iväg på Västerås där, så det gäller varje liten poäng är viktig, känner jag. Ja. Om du får välja matchens 3 stjärnor i HV, vilka väljer du då? Skulle vilja Kevin Stenlund som den högsta stjärnan av de spelare som vi har idag, och jag använder honom mycket. Jag tycker även att Alexander Jona gör en bra defensiv och jobbat hårt med det. Han kan få 2 stycken utav oss, och den tredje och sista jag tycker det är kallt inhopp av Alexander att få ta den av de straffarna. Det är inte schysst mot den andra målvakten, men vi gjorde en chansning och vi kände att det här skulle kunna gå iväg. De 3 kan få lite extra. Nej, men tack så mycket och grattis till segern. Tack så mycket.